då går vi över till våra lövfällande träd som vi ska titta på. Och nu står vi vid Katsura, Cercidifyllum japonicum. Det kallas också för kakträdet. Och det ska jag avslöja om en stund varför den kallas det. Men det här är en art som hör hemma i östra Asien. Det är ett träd som kräver mycket näring och fukt och en omhuldad växtplats. Och man brukar säga att där en katsura står kan man nästan alltid höra porlande vatten. I alla fall där den växer naturligt. Det här är liksom en art som dyker upp mer och mer i våra städer, i alla fall här lite längre söderut där den klarar av klimatet. Och det är ett träd som helt enkelt är kul att kanske känna igen. Och vi används framförallt på grund av dess dekorativa kvaliteter. Och den har verkligen kvalitet året om. Dels på våren så har den liksom lite vinröda knoppar som sitter väldigt prydligt längs med de här tunna grenarna. Och de bildar nästan liksom ett litet rött skimmer över trädet. Och de hamnar i såna här speciella kortskott som det kallas, som blir lite så krumma. De skapar verkligen en väldigt tydlig silhuett om man tittar upp i en kal krona på våren. Och sen så slår den ut i de här limegröna friska bladen, och precis i utspringet så är de vinröda till färgen, men sen går de över till den här gröna färgen. Och sen på hösten då, det är väl egentligen katsurans prime time. Då övergår den i en smörgula höstfärger. Och det är på hösten som den ger skäl för sitt namn, kakträdet. För att när de här bladen faller till marken så luktar det väldigt... det kan lukta ganska mycket. Det är liksom en söt lukt som påminner om kakdeg eller spunnet socker. Men ofta så kommer det som vindpustar. Så om man känner en sån väldigt tydlig, distinkt, söt doft så kan man se sig omkring och antagligen hitta ett sånt här. Sen på vintern till sist, då tycker jag också att det här trädet har en del värden som är värda att nämna. Dels så har den en väldigt vacker, karaktäristisk barr och stam som liksom flövnar upp i det här lite varma, bruna. Och när bladen faller till marken så ser man återigen de här tydliga, tunna grenarna med de här prydligt utplacerade knopparna. Vi står här i en liten lund av ornasbjörkar. Och den som vi har här precis bredvid, det är faktiskt en äkta ornasbjörk. Till skillnad från de andra som är falska, det visat sig i efterhand. Men ibland så sker det en mutation inom en art, och vilket gör att den kan få ett speciell bladform, som i det här fallet, eller ett växtsätt som är väldigt pelarformat, eller det kan vara en tydlig höstfärg eller en blomfärg som skiljer sig. Någon egenskap som gör att man tänker att det här vill vi behålla, det här vill vi göra någonting av. Och då tar man kloner från den och så förökar man det, och så får man avkommor som är genetiskt identiska och får exakt samma växtsätt, och då får de här kvaliteterna som man ville bevara. Det märker man ut genom att de får en namnsort. Så i det här fallet så är det Betula pendula, så vår vanliga vårtbjörk, med namnsorten Dalecarlica, och på svenska är det då ornasbjörk. Och jag ska berätta lite historia kring den, för den är ganska rolig faktiskt, väldigt intressant. Namnet ornasbjörk, det kommer från att en man som heter Hans Gustav Hjort 1767, fruktansvärt länge sedan, hittade en björk på sin gård i Ornas i Dalarna som så annorlunda ut än de björkarna man sett tidigare. Det var
de här flikiga björkbladen som man inte har sett tidigare. En vanlig björk är ju liksom kan ha lite lätt tandat, men det är inte det här djupt, djupt flikiga bladet. Men det hittade han på sin gård och hade inte sett förut, så här, det här vill vi ta vara på. Och började då ta kloner på den här björken från sin gård. Och 1985, så alltså 200 år senare, så utsågs Ornäsbjörken till Sveriges riksträd. Och om man skulle plantera en Ornäsbjörk i varje kommun. Och det gjorde man. Man hade ganska dålig koll på ursprung och så. Och det visade sig att många av dem man hade planterat kanske var det som vi idag kallas för falsk Ornäsbjörk, som är de som står här bredvid, som ser väldigt lika ut men inte då. Men det är en annan sort. Men den som vi står här, det är den äkta Ornäsbjörken. Och då kan man vara helt säker på att den är en direkt klon ifrån det trädet som Hans Gustav Hjort hittade 1767. Så det är ganska fräckt. En annan positiv grej med den här björken, om att då ska använda den kanske i staden, det är att den inte sätter hanhängen. Den sätter inte de här karaktäristiska hängande hanhängena som är det som också orsakar pollenallergi. Men det var lite om Ornäsbjörken, dess historia och lite om namnsorter då, som är då en genetisk klon.